presenterades av Classic, det klimatkompenserade kaffet. Är det Madonna? Är det Gwen Stefani? Nej, det är Sandra Dahlberg som ligger naken i fiskdisken. Ibland undrar man vad som hände med folk som en gång var kända. Det där är ju inte en kristen kvinna. Vad händer med? Premiär tisdag 21.00 på TV3. Nu är det dags för coacherna i True Talent att sätta igång och drilla sina adepter på allvar. True Talent presenterar